Hallå. Ja, det är så långt till bakersta raden så vi kör med mikrofonerna också. Välkomna till föreläsning nummer 10 nu. Och det vi ska prata om, vi ska fortsätta lite med grafsökning. Bland annat för att hitta kortaste vägen genom en graf med vikter på bågarna. Så de är olika långa kan man säga. Men innan vi gör det så tänkte jag prata lite om tidskomplexitet. För ni kommer ihåg bredden först och djupet först. Och vad har de för tidskomplexitet då? För grafer kan vara väldigt stora. Miljoner ord är inte alls omöjligt. Och då blir det lite intressant hur lång tid det kommer att ta. Och vi ska väl börja med lite notation här. Ni kommer ihåg att antalet noder i en graf. Jag skriver här borta. Antal noder. Det kan man skriva på lite olika sätt. Om vi har grafen G så har den mängden V som är vertices, alltså alla noderna. Det där är ju egentligen inte ett antal utan det där är en mängd. Så att om man skriver sådana absolutbeloppstecken runt omkring, då kan det betyda antalet. Fast vem orkar göra det, så är det också ganska vanligt att man skriver bara G.V. För att inte tala om att man kan skriva V. För hur många olika mängder med noder finns det? Ja, det är ju den i grafen. Och även den notationen kan man förvänta sig att man faktiskt sätter dit absolutbeloppssträcken på sidorna där. Men när det gäller, om vi då börjar med bredden först. Hur var det den funkade då? Ja. Här har vi ett antal noder och antar vi lite bågar emellan dem på det där viset. Vi kan ju ha alla. Och vi gjorde ju så att vi la först startnoden på den här kön som vi har i bredden först. Och sen allt eftersom vi hittar kopplingar till de andra noderna så lägger vi dem också på kön. Och vi kommer så småningom att ta bort varje nod från kön. Så att där har vi ju, och en sak till. Ni kommer kanske ihåg från köer då att det går att göra dem med konstant tid att lägga dit saker i kön och ta bort saker i kön. Så vi har antalet noder gång konstant tid. Så om jag börjar med att skriva så där och så kommer vi att fixa till det där sen. Till att börja med antalet noder. Vi ska ju göra någonting med varje nod. Och från varje nod så ska vi också titta på alla utgående bågar från den noden. Det vill säga, vi kommer att gå igenom alla bågar som finns i grafen. Så att vi kommer att göra något med varje båge också. Och bågarna kunde man ju kalla E som edges. Så att tidskomplexiteten för bredden först sökning, det är antalet, det är linjärt med antalet noder plus antalet bågar. Förutom en liten detalj, eller det stämmer fortfarande att det är linjärt, men ni kommer ihåg att har vi lite extra noder som inte går att nå från startnoden, då kommer vi ju inte åt dem. Och täta skulle ju vara inte bara en övre gräns utan också en undre gräns. Och därför så kan man inte kalla det för täta, för det kan ju vara så att en stor del av grafen inte är nåbar. Så att därför säger vi stora O här, ordo, övre gräns. Hur är det med djupet först? Ja, samma sak där. Vi börjar i en nod. Vi kommer att ta oss fram till alla noderna, söka igenom dem. Och vi ska också titta på varje utgående båge från varje nod. Så att även här blir det linjärt med antalet noder plus antalet bågar. Men vad är det som skiljer bredden först och djupet först? En viktig skillnad. Jo, det är ju att med djupet förstsökning, då går man igenom alla.
jag startar kanske här, och så startar jag där, och så startar jag där, och så startar jag där. Och sen startar jag här. Och då kommer jag till alla de andra. Så att med djupet förstsökning så är vi garanterade att vi kommer att vara och besöka alla noder. Så nu är det inte bara en övre gräns, utan nu blir det riktiga täta här. Men linjär tid är ju ganska bra, det har vi sett. Så det kommer ingen konstig kvadrat eller något sånt här. Ja, det var tidskomplexitet. Sen har vi faktiskt en rumskomplexitet också, hur mycket plats som går åt. Djupet först, ja, där är det då lite... Vi får lägga till ett par saker på varje nod. Det är starttid och sluttid och färg, kommer ni ihåg. Det påverkar inte egentligen hur mycket plats som går åt, för att i alla fall inte komplexitetsmässigt, för att om vi har 18 noder och sen gör vi varje nod lite större, det bryr oss inte om så mycket. Men när det gäller bredden först, nu kommer jag ihåg att jag hade en kö där. Och där lägger vi dit alla noder som är nåbara. Och det skulle ju kunna vara så att vi i värsta fall alla våra noder hamnar på den där kön. Vi har startnoden och sen kan man direkt från den komma till alla de andra. Och så att med bredden först så har vi en rumskomplexitet. Som är order då, och vad sa vi, antal noder på det här viset. Och det är ju även där order då och inte täta, för att det är ingenting som säger att vi faktiskt kommer att kunna nå alla noder när vi gör bredden först sökning. Okej? Okay. Är detta om tidskomplexitet och rumskomplexitet. Nu ska vi titta lite på någonting som vi kallar topologisk sortering. För när vi höll på med bredden och djupet först, då var det ju så att bredden först sökning, där var det ganska uppenbart vad vi skulle ha den till. Vi skulle hitta kortaste vägen till alla de andra noderna. Och söker man till bara en annan nod, då kan man ju stanna när man kommer dit. Men vi jobbar oss fram genom grafer för att hitta kortaste vägar. Med djupet först, då såg vi också att för att hitta kortaste vägen så var det sämsta möjliga metod. Och vi har visserligen sett djupet först när man gick igenom ett träd för att gå igenom i ordning, så är det också en djupet först. Men om man tittar generellt på grafer, vad ska man då ha djupet först till? Ja, låt oss ta ett exempel på det. Just det där med topologisk sortering. Och vad är det för något? Jo, om jag suddar så ska jag visa ett exempel. Vi tänker oss att vi ska skriva upp vad vi ska göra på morgonen. Och vi har ett antal saker. Vi ska duscha, vi ska ta på oss strumpor, vi ska ta på oss skor och så vidare. Så att... Jag skriver upp grejerna här. Duscha. Vi ska ta på underkläder. Och sen så kommer det att finnas begränsningar på i vilken ordning vi kan göra det. Vi måste förmodligen duscha innan vi tar på underkläderna. Så att vi får en riktad graf på det här viset. Duscha först, ta på underkläder sen. Och ta på strumpor. Ja, då måste vi också duscha först innan vi tar på strumporna. Och ta på byxor, ja, det bör man då göra efter underkläderna. Skor ska vi ta på också. Och då har vi ju dels att
Man bör ha tagit på sig strumporna innan man tar på sig skorna. Sen har vi den här kopplingen också, att det är väldigt svårt att ta på sig byxorna efter att man har tagit på skorna. Så att då har vi också en begränsning här. Och så ska man gå till bussen. Och innan man går till bussen vill man ha både byxor och skor på sig. Så att vi har begränsningar där. Sen ska man också kolla sin mail. Så man ska logga in och kolla mailen. Och där har vi en begränsning. Vi måste logga in först och kolla mailen sen. Däremot så, om man nu gör det med strumpor eller skor på, det spelar ingen roll. Så det är ingen begränsning på ordning där. Och ja, förstås, när jag som människa tittar på det här, då är det ju uppenbart vissa saker. Liksom, jag ser ju hur pilarna går här. Jag måste ta på mig skorna efter byxorna och strumporna till exempel. Men dels så kan det ju vara ett mycket större och krångligare exempel. Det kan vara proteinsekvenser som ska monteras på en DNA-spiral eller någonting. Och det kan vara jättestort. Jättestort, krångligt, inte intuitivt. Och förstås när datorn ska göra det, så datorer är ju väldigt dåliga på att se saker direkt så här. Så då behöver vi en algoritm här för att bestämma den här ordningen. Och det här är ju en sån här riktad icke-cyklisk graf som vi har pratat om. En DAG, Directed Acyclic Graph. Och varför är det en sån då? Jo, riktad är den ju. Vi har en riktning här. Strumporna först, skorna sen, inte tvärtom. Att det är en graf, ja, det ser vi. Men varför är den inte cyklisk då? Varför får det inte finnas cykler? Till exempel, varför kan man inte gå tillbaka sådär så att vi får en cykel? Ja, då går det ju inte att göra någon ordning av det här. Om jag måste duscha innan jag tar på mig strumporna, och så måste jag ta på mig strumporna innan jag tar på mig skorna, och så måste jag ta på mig skorna innan jag duschar för att golvet är trasigt, jag vill inte gå barfota på det eller vad det nu är för något. Och sen så, då går det ju inte att göra något av det här. Så att därför får vi inte ha cykler. Så det är en riktad icke-cyklisk graf. Ja. Dubbellänkar då? Typ så. Jag tänkte byxor och strumpor. Så. Eller på andra hållet. Ja, du menar fram och tillbaka? Ja, det är också en cykel. Jag måste ta på mig byxorna innan jag tar på mig strumporna. Jag måste ta på mig strumporna innan jag tar på mig byxorna. Då fastnar man också i att det går inte. Det går inte att uppfylla bägge krav. Jag kan inte ta på mig strumporna innan jag tar på mig byxorna. Samtidigt som jag tar på mig byxorna innan jag tar på mig strumporna. Så att det här är ju... Det kanske är tydligare om man ritar det som två sådana där pilar. För då ser man ju tydligt att det är en cykel. Så att cykler kan vi inte ha, för då funkar det inte. Så jag tar bort dem också. Var det svar på frågan eller? Ja. Det vi ska göra nu här, och jag suddar ut, nej, den där extra får vara kvar där. Den finns ju inte. Jag ska göra sån här djupet först sökning. Och om ni har några frågor så fråga gärna. Alltså, man har ju testat båda, så det är vilken som kommer först. Byxor och strumporna. Ja, nej, vi har ju inte sagt någonting om... Ja, du menar att för att förtydliga att man kan göra hur man vill. Ja, men om det inte är några pilar, då betyder det att man kan göra hur man vill. Jag kan ta på underkläderna eller strumporna i vilken ordning jag vill. Om jag ritar dit en pil, då har jag lagt på ett krav. Att jag måste ta på byxorna före strumporna, jag måste ta på strumporna före byxorna. Och då går det ju inte att uppfylla kravet. Så att om det inte är några pilar, då är det valfri ordning. Okej. Så, låt oss då göra djupet först sökning. Ni kommer ihåg djupet först sökning. Vi ska börja på alla noderna.
Och det finns ingenting som säger att vi vet att duschen ska komma först eller något sånt. Så att vi bara börjar någonstans mitt i. Och i mitt exempel här nu så började jag där start. Och ni kommer ihåg förra gången så gjorde vi det här med, genom att följa pseudokoden i algoritmen. Men principen är ju den att man har en starttid, en upptäckartid när man upptäcker en nod. Och sen jobbar man sig igenom grafen alla gångers utgångar som man kan gå. Och när man är klar och har hanterat alla utgående bågar från den noden, då har man en sluttid också. Och om jag då börjar med att sätta en starttid här då på den här. Ja, ett är starttiden. Så går vi till bussen här. Vi skulle kunna gå till skolan också, men det spelar ingen roll. Så jag går till bussen. Och här har jag ju ingenting som jag kan gå till från bussen. Den där pilen går ju åt fel håll, så jag kan inte gå dit. Så att jag är klar med bussen och då sätter vi sluttiden 3. Så nu skriver jag starttid, snedsträck, sluttid. Så ser vi liksom start och sluttid där. Och vi satte färger på dem också och vi målade dem. Men den här är ju klar nu, så att då är den svart. Då har vi målat den svart. Och när vi kommer tillbaka hit, ja, det är fortfarande inte någon sluttid här. För vi ska fortfarande följa den här utgående bågen till skorna. Och dit kommer vi med upptäckartiden 4. Och så ska vi då leta oss vilka vägar vi kan gå ut här. Ja, hit kan vi gå, men den där noden är ju redan klar. Ja. Varför börjar man på byxor för? Ja, det spelar ingen roll. Man kommer ju börja på alla de olika noderna. Och det var bara en slump att jag råkade sätta den där. Eller, det är ju så jag gjorde mitt exempel, så att jag följer mitt exempel så att jag inte gör fel här nu sen. Men vi kommer att börja där, vi kommer att börja där, vi kommer att börja där. Och det kommer att funka oavsett vilken ordning vi gör det här. Ja, och den där kopplingen där, den fanns ju inte. Så att efter att vi har tittat på den så är vi klara med skorna. Så jag sätter slut till 5 och så går vi tillbaka hit. Och nu finns det inga fler utgående här, så nu är vi klara med den. Sluttid 6 på byxor. Skulle skor också kunna vara 2-3? Ja, jag kunde ha gått dit först och sen dit. Det hade också funkat. Och då hade jag ju gått till skor först och sen bussen. Och sen tillbaka, så att då hade det blivit 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sen tar vi nästa. Vi kan ju säga att vi tar den här som start. Ja, den är ju redan klar. Vi tittar på färgen. Den är svartmålad. Då gör vi ingenting. Vi kan ta den som nästa. Ja, då är den också svartmålad. Den gör vi ingenting med. Så kan vi ta en av de här två. Och igen då, det spelar ingen roll vilken man tar först. Om vi börjar med kolla mejlen. Ja, då blir det ju starttid 7. Och sen kommer vi ingen vart, så är vi klara 8. Och sen kanske vi tar den där. Starttid 9. Utgång till en som vi redan har varit på. Så att jag sätter 10 där. Alternativt kunde vi lika gärna ha börjat här. Starttid 7. Gå dit. Upptäcktstid 8. Sluttid 9. Och tillbaka hit 10. För det som vi kommer att se sen, det är att det är sluttiden här som spelar roll. Och i bägge de här fallen så är den större än den. Större än den. Det är det som spelar roll. Och det kommer att bli rätt oavsett i vilken ordning vi börjar. Och som avslutning så kan vi, eller som nästa steg då, nod. Vi går igenom alla noderna, startar alla. Vi kan starta här nu den här gången. Och då har vi då, klockan är 10. Så det blir 11 här. Vi kan gå dit eller dit. Vi kan gå hit. 12. Vi kan, ja, nu enda utgången härifrån är ju till byxor. Där var det redan varit. Så sluttid här blir 13. Tillbaka till dusch och så kan vi gå till strumpor. Starttiden där blir alltså 14. Och utgången till skor, skorna är redan hanterade. Sluttiden blir då 15. Och så går vi tillbaka till
starten 16. Och det vi ska göra nu är att sortera alla grejerna baklänges efter sluttiden. Duscha var ju sluttiden 16, den är högst. Sen kommer strumpor med 15. Sen kommer underkläder med 13 menar jag. Sen logg in med 10. Sen mailen med, beroende på vilken ordning vi kör, och säg att vi kör den här, och så blir det ju 8. Och vad är nästa? Jo, det är byxor med sluttiden 6. Och sen har vi skor med sluttiden 5 och bussen med sluttiden 3. Det vill säga, nu har vi gjort en totalordning på alla de här sakerna som stämmer med alla våra, de här kraven vi har lagt till. En del saker kunde vi ha gjort annorlunda, och det kunde ha blivit annorlunda då om vi hade gjort, startat på olika ställen och gjort de utgående sakerna i olika ordning. Men det kommer alltid att vara så att vi duschar innan vi tar på oss underkläderna och så vidare. Andra saker kan vara lite var som helst, till exempel det här med login och kolla mejlen. Ja, vi måste göra de två i den ordningen. Men vi kunde ha till exempel flyttat mejlen till, ja, med de regler som vi har här. Så kan vi logga in och gå till bussen och sen kolla mejlen. Det hade varit tillåtet. För vi har inte sagt att man måste kolla mejlen innan man går till bussen. Men gör man det på telefonen så kan man väl göra det på bussen också. Och vi har inte sagt någonting att man kanske vill kolla mejlen i man duschar och sen går man och kollar mejlen innan man klär på sig. Ja, det kan man göra också. Men det blir i alla fall en korrekt ordning här som går och, som stämmer med våra krav. Okej? Så då ser vi att vi kan ha även djupet först sökning till någonting nyttigt. Så. Om det inte är några frågor så ska vi gå vidare till grafer med vikter på bågarna. Och vi har pratat om det tidigare. Vi har sagt lite grann om att till exempel har man en sån här adjacency matrix, en närhetsmatris som visar vilka noder som är kopplade till vilka, så kan man istället för att bara ha en etta som betyder att det finns en koppling, så kan man lägga dit en vikt, 0,3 eller 17,2 eller vad som helst. Och bland annat nu så ska vi ju då använda det här, eller det vi ska göra med viktade grafer, det är att hitta kortaste vägen. Ungefär på samma sätt som vi gjorde med bredden först sökning. Men nu så kommer det att bli lite mer komplicerat eftersom vägarna är olika långa. Och vi har väl nämnt tidigare att det finns lite olika sätt att göra. Man kan ha liksom en startnod och så ska man hitta vägen till en annan. Till exempel från Örebro till Linköping i kartan. Eller så ska man ha en startnod och man ska hitta kortaste vägen till alla andra. Eller alla par. Och om det finns en startnod till alla andra så finns det ju samma sak baklänges. Vi ska ha en målnod och sen ska vi ha kortaste vägen dit från alla de andra. Men det vi jobbar med mest här nu, det är single source. Så att vi har en startnod och så ska vi hitta till alla de andra. Så att vi kommer att fokusera på den då. Och nu ska vi då lägga till vikter, och låt oss titta lite på här har vi Örebro, här har vi Kumla och här har vi Arboga.
Och om man tittar på kartan så är det 20 km till Kumla och 41 km till Arboga. Så där är en liten graf med vikter på bågarna. Och, vi kan också ha en riktad graf. Nästa exempel. Här har jag en nod och en nod till och en nod till. Och så har jag två riktade, viktade bågar emellan dem. Och ibland så kan man ju ha flera olika vägar. Om vi tänker oss att det här är startnoden. Och vi ska hitta kortaste vägen till den där noden längst till höger. Ja, då finns det ju två vägar att välja på. Vi ser ju att det är den där som är 20 lång som är den närmaste. Vi kan ha, jag ritar dit en till här. En 20 lång och sen för att krångla till det så berättar jag inte hur lång den där är. Om vi nu ska leta oss fram genom den här grafen. Och det är Dijkstras algoritm som jag kommer att prata om nu. Men än så länge är det bara lite förklaringen. Om man nu ska leta sig fram här. Ja, då kan man ju gå dit. Ja, det är 20. Dit 10. Dit är det 30. Ja. Jag kan visserligen komma direkt till den norden om jag går via 30-vägen, men det verkar ju mer lovande att titta på den här som bara är 10. Och sen så kan vi ta nästa. Ja, då upptäckte vi att jag förut hade en 30-väg. Nu har jag hittat en 20-väg. Och behöver jag kolla den sista här egentligen? Nej, förmodligen inte. För X kan i bästa fall vara 0 och då har vi ju redan en 20-väg. Om det nu inte är så att den här är negativ. I så fall så är det ju bara 19 till målpunkten längst till höger om man tar den vägen. Kan man ha negativa vikter? Ja, om det är en karta så är det kanske svårt att få minus en kilometer. Men det kan ju vara något helt annat. Ja. Motorväg eller? Ja, men jag tänker mig att den kommer inte vara kortare än noll. Ja, det går snabbare, men det tar ändå tid och är en sträcka. Så att det är svårt att få negativa vägar. Jag kan liksom ha en väg som tar 10 minuter och en väg som tar en minut. Det kan vara tiden, det kan vara sträckan. Men vare sig det är tid eller sträcka vi mäter så det är svårt att bygga en vägsträcka som är kortare än noll och går snabbare än noll. Däremot kan det ju vara något helt annat. Säg att det är vägtullar. Här kostar det 30 kronor, här kostar det 10 kronor, 10 kronor, 20 kronor. Och här så har de grusat vägen men de hade ingen vält så därför får man betalt en krona för att köra den vägen. Så att det går att tänka sig fall där det faktiskt finns negativa vikter. Och det behöver inte vara vägar, det kan vara helt andra saker. Vinster på aktier som man köper och säljer eller någonting sånt. Men överhuvudtaget det är problem det där att ha negativa vikter. Man måste vara försiktig då när man gör sin algoritm för att hitta snabbaste vägen. Hur är det om jag har en cykel? Här låt oss säga 30. Är det ett problem? Alltså om vi nu bara ska titta på vad snabbaste vägen är. Vi har liksom inte kommit till riktigt algoritmer än. Nej. Visst. Man kan göra vägen hit bort hur lång som helst. Jag kan köra några extra varv här i den här cykeln här. Och det blir 50 km extra varje gång jag kör ett varv här. Eller 50 minuter extra, eller vad det nu är man mäter. Så att cykler, att det går att köra runt, de är egentligen inget problem, för det blir aldrig snabbare. Eller kortare väg eller så.
Så att det finns en cykel, ja, det bryr vi oss inte om. Och i en lite större och mer komplicerad graf så kommer det kanske att finnas en massa cykler överallt. Men det gör inget. Däremot om det hade stått minus 30 där, vad händer då? Precis. Om jag tar ett varv här, då är ju kostnaden för det 20 minus 30, så minus 10. Det vill säga, om det nu är vägtullar det här, så tjänar jag 10 kronor varje gång jag kör den där extra rundan. Det vill säga, om jag vill hitta kortaste vägen hit, ja, om jag börjar med att köra runt här 1000 gånger, så har jag tjänat 10 000 och sen får jag betala då 10 plus 10, så att det blir 980 kronor plus jag går. Och det är ju den verkligaste kortaste vägen där. Så att negativa cykler. Jag skriver negativ båge. Är okej. Det kan vi ha. Liksom, man får en krona om man kör där. Men en negativ cykel. Då blir hela kortaste vägen problemet meningslöst, för att det går inte att hitta någon lösning till det, utan det blir ju minus oändligheten som är kostnaden för kortaste vägen. Det är bara att köra runt där. Så beroende på vilken algoritm vi använder nu för att hitta kortaste vägen, så negativa bågar kan vara okej, eller också inte, men en negativ cykel är aldrig okej, för att det har inte med själva, det har inte med algoritmen att göra, utan det är själva problemet som blir odefinierat. Ja, man kan lägga in en koll. Och vi kommer att se den så småningom när vi tittar på en algoritm som inte är Dijkstra, utan Bellman-Ford, att den gör en koll, att den upptäcker negativa cykler. Just det, en sak till. Här har vi ju en riktad graf. Alla bågarna har pilar här. Om vi har en oriktad graf, och så ska vi ta oss från start till mål här. Vad råkar vi ut för problem då? Vad säger ni? Grafen är oriktad. Ja. Det vi kallar en oriktad graf, en annan sak att säga samma sak, är ju att varje båge går åt bägge hållen. Så den där grafen är ekvivalent med den här grafen här. Där bägge de kostar, nej fel håll, ditåt. Att vi har fram och tillbaka bågar här, minus ett och minus ett. Och det vill säga, här kan vi åka fram och tillbaka här och tjäna en krona, eller rättare sagt två kronor varje gång vi åker fram och tillbaka. Så att så fort man har en oriktad graf och det finns en negativ båge, ja, då är det ett meningslöst problem. Då så ska vi gå in på Dijkstras algoritm. Man får säga Dijkstra om man vill, men det är från Holland, så att det ska uttalas Dijkstra. Ungefär som Nijmegen heter inte Nijmegen för de som vet vad det är för ställe, utan det heter Nijmegen. Ja. Dijkstra är, kan man säga, bredden först sökning med vikter. Låt oss ta egentligen vi tar ett litet exempel. En
2, 3. Vi har en graf med en massa bågar här. Och sen kanske de här kostar 10. Och den kostar 1. Och den kostar 1 och den kostar 3. Och den kostar 1 och den kostar 1. Och den där kan kosta 10 kan vi säga. Och att jag ritar dem där, ja, det är bara för att visa det här. Ni kommer kanske ihåg att bredden först, som resultat av bredden först sökning så får man ett träd. Med roten i startnoden. Och samma sak här. Vad är kortaste vägen hit? Ja, det är ju den där. Vad är kortaste vägen dit? Ja, det är den där. Man skulle kunna då, om man har glömt bort vikten, att tänka sig att kortaste vägen dit är den här 10-vägen här. Men det är ju inte säkert, för att det kan ju finnas en bättre väg, låt oss säga den här då, som går dit. Så att åker man runt hela vägen här, så 1, 2, 3, 4, 5 för att komma dit. 10 om man åker direkt, det är bara ett hopp, men det är ju längre då eftersom det är vikterna som spelar upp. Och så har vi en här också, det här är ett träd. Nu har trädet urartat, så att bara för att ha med någonting mer då, så låt mig lägga till den där då. Så att vi har vår startnod som är rotnoden. Och eftersom det bara finns en kortaste väg till varje nod, ja, då blir det ju träd. För träd har bara en väg mellan varje par av noder. Och ni kommer ihåg att det heter uppspännande träd då, för att man kan komma till alla noderna i grafen. Så länge som man inte har en graf som inte hänger samman så här. Men då finns det ju ingen väg dit. Okej. Ni kommer också ihåg att när vi hade bredden försökning så hade vi ju den här kön. Och då la vi saker på kön, eller noder på kön, allt eftersom vi hittade dem. Och eftersom vi la dit nya noder som var längre bort från startnoden på slutet av kön, så kom de att hanteras senare. Så att de som var närmare hanterades tidigare. Och vi ska göra samma sak här. Det är ju bara det att om jag har en vanlig kö, då kommer jag först att lägga dit den, och sen den, och sen den där. Så att vi får först den, och sen den. Men det här är ju mycket närmare att åka den biten och den biten till den orden, än att åka den här biten här, trots att vi la dit den där senare. Så, vi behöver inte en vanlig FIFO-kö. Inte vanlig first in, first out-kö, utan det vi kallar en prioritetskö. Där man får tränga sig i kön om man har högre prioritet. Och vad menar vi med prioritet här? Jo, vi menar att man har kortare avstånd från startnoden. För samma sak som vi gjorde i bredden först, att vi går vidare med de som är just nu och de i kön som är närmast startnoden, så ska vi göra samma sak här. Och då måste vi alltså ta hänsyn till avstånden. Nu var det mycket på en gång, men jag tror det kommer att ge sig lite när vi ser ett exempel här. Så, därför ska vi börja med ett exempel. Jag tar samma graf som vi hade tidigare förra gången och gjorde bredden först och djupet först. Men nu ska vi då lägga till vikter på den. Sådär, 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8. Och så säger vi att det är 2 där, det är 3 där och det är 1 där. Och här så har vi 1 på den bågen och 2 på den bågen. Vi har 6 på den bågen och 1 på den bågen. Och här nere har vi 2. Och som med bredden först, vi så att säga hela tiden jobbar vidare från den mest lovande noden. Men jag ska visa vad det betyder. Vi ska ha våran kö. Prioritetskö. Och så gör vi så att vi börjar med, vi har precis som vi hade med bredden försökning, så har vi D som är avståndet. Och från början så är det oändligheten, för att om jag inte har någon väg till nod 2 än så länge så är det oändligt avstånd dit. Jag har pi som är föregående nod, ja, än så länge ingen. Och så har jag avståndet, nej fel, jag har inte alls avståndet. Det är de där två jag har. För avståndet har jag redan skrivit dit. Och så har jag min kö. Och man kan göra på olika sätt med den där kön. Ett sätt är att göra på samma sätt som vi gjorde med bredden först. Att när vi hittar noderna. Vi lägger ettan på kön och sen så hittar vi då utgångar från ettan, 2, 3 och 4. Då lägger vi 2, 3, 4. Men man kan också göra som så att man lägger alla noderna på kön från början. Det är så boken gör. Och då kan man ju tycka att det blir väl konstigt. Hur vet vi vilken plats de ska ha i kön? Ah, det spelar ingen roll egentligen, för att vi går inte efter vilken plats de har ordnat så här, utan vi går efter vem som har minst avstånd. Så från början, avståndet från startnoden 1, S är lika med 1, startnoden 1, är 0 till sig själv. Så att den här avståndet 0. Alla de andra har oändligheten. Och då är det ju nod 1 som står först i kön, för att den avstånd 0, det är mindre än oändligheten. Och så gör vi på samma sätt som vi gjorde med bredden först. Vi tar en nod från kön. Den som ordnat efter avstånd står först i kön. Och i det här fallet så är det ju den här. Den tar vi. Tar bort från kön. Och så tittar vi vilka utgångar som finns från den. Alltså vilka utgående bågar. Ja, det är ju de här. 3. Och så uppdaterar vi avstånden. Avståndet hit kommer ju vara 2. Avståndet hit kommer att vara 3. Avståndet hit kommer att vara 1. Så då ändrar jag. Avståndet till 2:an här är 2. Avståndet till 3:an är faktiskt 3. Avståndet till 4:an är 1. Så det här är ju de som jag har gjort någonting med. Och uppdaterat avståndet. Ja! Därför att från början när vi inte har någon väg. När vi inte har hittat någon väg än till en nod. Till exempel den här då. Då sätter jag avståndet till oändligheten för att jag har ingen väg alls dit. Så att från startnoden här. Jag har ingen, än så länge har jag inte hittat någon väg hit. Och för att sen alla nya vägar jag hittar ska vara kortare. För att om jag hittar en väg hit, även om den är 1000 lång, ja, då är det ju bättre än oändligheten. Så för varje ny väg jag hittar så kommer den att vara kortare än oändligheten. Så man kan se det, att det står oändligheten kan man se som att det betyder ingen väg finns. Okej? Okay? Men vi fortsätter efter rasten. Vi hade börjat här och vi sa ju det att vi har våran prioritetskö. För att vi hela tiden ska kunna jobba med den mest lovande noden. Och med den mest lovande noden så menar vi helt enkelt den som är kortast avstånd. Som har hittat hittills. För om det hade funnits en väg här, då låt oss säga till 6:an här. Då är det förmodligen så att
vi har större chans att hitta en kort väg om den första biten är kort också. Så det vi ska göra är att vi ska hela tiden ta den kortaste vägen, noden. Noden med kortaste vägen från kön. Och ska man då ha en riktig uppritad kö så borde vi ju egentligen ha flyttat den där dit. Eftersom den då ska stå först i prioritetskön. Men nu ritar jag inte om här utan vi får bara helt enkelt leta igenom efter den kortaste. Så det vi gör är att vi tar fyran från kön. Så nu är det den som är vår aktuella nod som vi jobbar med. Och ja, den har ju inga vägar ut förutom tillbaka till ettan. Men ettan har vi redan hanterat. Så den är som vi sa när vi jobbade med bredden först. Den är svartmålad. Så att ingen nytta av den. Sen har vi tvåan. Det är ju nästa nog. Ja, samma sak där. Den har inga utgångar. Så vi tar den från kön och sen gör vi ingen mer. Däremot trean, det är ju nästa då. Nu är det bara den som inte har oändligt avstånd till sig. Så vi tar trean. Och där hittar vi ju två grannar som man kan gå till. Ja, man kan gå tillbaka till ettan också, men den är vi redan klar med. Så det gör vi inte. Så härifrån så kan man gå till femman. Och då blir avståndet där vad då för något? Ja, från trean, men totalt då från startnoden. Fyra. Fyra, ja, precis. Och samma sak här med sexan då. Ja, där blir avståndet tre hit plus två, det vill säga fem. Så att då kan vi ändra, precis som jag gjorde där. Femman får avstånd fyra. Och sexan får avstånd fem. Och trean har jag då tagit bort från kön för att jag tog den från kön och jobbade med den. Ja, nästa varv i algoritmen. Nu ska vi ta den mest lovande noden igen. Ja, det är ju nod nummer fem. Så vi tar den från kön. Och så tittar vi vad vi kan göra där. Ja, från femman kan vi gå tillbaka till trean. Det ska vi inte göra, men vi kan gå till, sjuan. Och då får vi ett avstånd här. 10 för att komma till sjuan. Så vi uppdaterar sjuans värde här till 10. Därför att vi började med den här för att 4 är kortare än 5. Men vi ser ju att ja, det här är bättre. Så vi kommer att komma dit sen. Jag var klar med femman. Så tittar jag i min kö här. Ja, då har jag sexan, sjuan, åttan. Sexan har avstånd 5. Sjuan avstånd 10. Och åttan avstånd oändligheten. Så den mest lovande just nu. Ja, det är ju vilken? Sexan, ja, precis. Så vi tar den från kön. Och så tittar vi vilka vägar ut som man kan gå här. Och vad hittar vi då? Jo, vi hittar att vi kan gå till sjuan. Och vi har hittat en kortare väg. Vi har hittat en genväg. För 5 plus 1 är bara 6. Så vi kan uppdatera. Där och här är ju samma nod så att jag ändrar den till 6 där. Och den här operationen att se om jag hittar en genväg. Vi kallar den för att man relaxar en nod. Relax. Slappnar av eller vad man ska säga på svenska. Vi kollar om en viss båge är en genväg och ta den i så fall. Och i så fall ta den. Så jag har inte nämnt det förut, det ordet, men att göra relax på den här bågen här från nod 6 till nod 7. Ja, gör vi det så ser vi att den är en genväg. För 5 plus 1 är lika med 6 är mindre än 10 som var det avstånd jag hade till nod 7 förut. Så jag har hittat en genväg, alltså använder jag den istället för att det är ju närmare här. Så,
Då har jag sjuan och åttan kvar på kön. Och sjuan har jag just ändrat avståndet till 6. Och åttan har fortfarande oändligt, för jag har inte hittat någon väg till åttan än. Så jag tar den mest lovande norden, vilket förstås är 7 då. Och tittar vad har jag för utgångar från sjuan. Och ja, vi kan gå till femman, vi kan gå till sexan. Och här kan man ju helt enkelt räkna på hur långt det skulle bli och komma till fyran. Om det här är 6 plus 6, då skulle det kosta 12 att gå till femman. Vilket ju är stört dumt, för det skulle betyda att gå den här vägen och sen upp där. Och samma sak för att komma till sexan. Ja, här är avståndet till sjuan 6, avståndet till sexan är 5. Och om jag då från sjuan går tillbaka till 6, och då kommer ju avståndet till sexan att vara 7. Det vill säga den vägen, och tillbaka dit. Så det ska vi förstås inte göra, för det blir ju längre. Däremot, när det är närmare, som vi faktiskt hittar den närmare väg till sjuan, då tar vi den. Så det vi gör nu är att vi tar och tittar på kvarvarande noder och utgången här från sjuan och avståndet då till åttan. Ja, den enda som vi kan gå ifrån sjuan och som inte är tillbaka, det är ju till åttan här. Och 6 plus 2 blir avstånd 8. Och att det råkade bli avstånd 8 till nord 8, det är bara en slump. Så. Och för att avsluta alltihopa så tar jag den sista norden. Eller först så sätter jag den till 8. Och sen tar jag den från kön. Och det finns inga utgångar från nord 8. Så att sen är kön tom och vi är klara. Hade det funnits så att det fanns en nod 9 och en nod 10 som man inte kommer åt från startnoden, ja, då är det precis som i bredden försökning, att vi kommer inte dit. Det finns ingen väg dit, så att de kan vi inte göra någonting åt. Så. Vi sa ju det att med bredden försökning så ser vi det som en våg. Man går till startrummet och sätter på vattenkranen så att det rinner vatten i en våg till de andra rummen. Och här kan vi ju se lite samma sak. Det är bara det att nu är det inte antalet hopp utan det är avstånden. Så att om jag suddar ut det här, så kan man tänka sig att man ritar upp det på ett lite annat sätt här. Jag har startnoden 1 här. Avståndet dit är 0. Sen har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alltså avståndet från startnoden. Och nod 2 kan man rita här då. Det var ju 2 från startnoden. Nod 3 är 3 från startnoden och nod 4 är 1 från startnoden. Från nod 3 kan jag komma till nod 5 som är 4 från startnoden. Och jag kan komma till nod 6 som är 5 från startnoden. Och om vi tar till nod 7, så första gången i alla fall så är den så långt. Och om vi nu tänker oss en våg här, ja, då är det ju ungefär som det var förut. Det är bara att nu vågen rör sig så här då. Så att först tog vi fyran, flyttar sig vågen dit. Sen tog vi tvåan, vågen flyttar sig dit. Sen tog vi trean, vågen flyttar sig dit. Så att vågen flyttar sig neråt hela tiden. Det som är lite annorlunda jämfört med bredden förstsökning, det är att här kan vi faktiskt hitta genvägar. Det kan vi inte med bredden förstsökning, för att eftersom alla hopp är ett och vi tar längre och längre bort från startnoden, ja, vi kommer aldrig att hitta en snabbare väg. Däremot här så hittar vi från
Det där borde vara en sexa, borde inte stå sex där. Så. Däremot här hittade vi ju en genväg till sjuan. Så att sjuan är egentligen inte där, utan sjuan är bara här. Så att när vi har vikter på bågarna, ja, då kan vi ibland hitta en kortare väg. Och då är det ju som att den noden är plötsligt inte lika långt bort från startnoden. Okej. Vi ska titta på pseudokod för det här också. Men kom ihåg den här termen relax nu. Att titta på en båge mellan två noder och kolla om det är en genväg. Så, Dijkstras algoritm. Jag suddar ut den här båggrejen. Pseudokod för Dijkstras algoritm. Och vad har vi då? Ja, vi har en graf. Och antingen kan man då skicka noderna och bågarna separat, eller så skickar vi hela grafen som en klump sådär. Sen har vi alla vikterna också. Och antingen kan man ju se det som att det ingår i grafen. Eller så har man någon sorts viktfunktion här som man sen kan skicka två noder till och se hur långt det är mellan dem. Och vi har ju en startnod också på samma sätt som bredden först här, så en startnod. Det första vi gör, precis som med bredden förstsökning, är ju att ge startvärden till alla noderna. Sätta avståndet till oändligheten. Så jag skriver samma sak som jag tror i alla fall att jag skrev på bredden först. For each vertex, vi kan kalla den U in G.V. Utom startnoden S, för den ska få ett lite särskilda värden då. Sätt avståndet U.D till oändligheten. Och vi har föregående nod också. Den som vi hittills har hittat kortaste vägen till. Den här noden. Det vill säga, ja, så att vi kan hitta vad vägen var som vi har hittat. Och den sätter jag till nil. Och sen startnoden ska ju få två saker. Den ska få dels avståndet till noll. För avståndet till startnoden från startnoden är noll. Och föregående nod. Ja, den har ju ingen föregående nod. Så den är nil också. Jag säger så här att Q, vår prioritetskö, ska bli en ny tom prioritetskö. Så att den är tom. Och som jag sa då, man kan antingen lägga dit alla noderna från början eller allt eftersom man hittar dem. Och om vi gör som i boken så lägger de dit alla från början. Så, for each vertex U in G punkt, det vill säga för alla, lägg in i kön. Jag skriver insert här nu. Eller NQ kan vi göra också, så har vi gjort likadant som när vi pratade om köer i början. Q. Så. Lägg alla på kön. Sen kommer ju nu alla utom den första S-noden här att ha oändligt avstånd. Och så kommer då vår loop här. Jag fortsätter här då. While så länge som kön inte är tom så ska vi göra följande. Ja, vi ska ju först ta ett element från kön. Så, ni kommer ihåg DQI. Men för att tydliggöra att det inte är
den som lades dit först, utan det är den som har minsta avståndet. Så kallar jag det här för DQ minimum. Kul. Och än så länge har jag inte sagt någonting om hur kön är gjord. Är det någon sorts sorterad lista? Är det ett träd? Är det bara en osorterad rej och så får man leta igenom den efter den minsta? Det har vi inte sagt någonting om. Nu har vi då hittat en nod. Och som vi sa då, vi ska titta på alla utgående bågar här. For each. Om till exempel det här är U, så kommer V då att vara först den ena och sen den andra av femman och sexan här. For each vertex V. Adjacent to U. Going out skriver jag här. För det här funkar både för en riktad och oriktad graf. Det kan ju vara så att, låt oss säga, från sexan kan man komma till trean men inte åt andra hållet om det är en riktad graf. Ja, där tog ju batteriet i mikrofonen slut. Och det jag höll på att göra här var att prata om att i Dijkstras algoritm, så för varje nod som man tar från kön så går man då igenom alla utgående bågar, alltså vilka andra noder, kallade V, kan man komma till från den här noden, kallad U, som vi just nu tog ifrån kön. Och det jag kommer att fortsätta att prata om nu då, det är relax-operationen, som betyder ungefär se om den här bågen som vi tittar på nu, från U till V till exempel, om den är en genväg och i så fall ta den istället. När det gäller bredden förstsökning så behövde vi aldrig göra det, för det fanns aldrig några nya, ja, batteriet till slut, kolla det där. Det fanns aldrig några nya vägar som vi hittade, för att vi gick ju alltid längre och längre bort från startnoden, ett steg i taget. Den här vågen som följer framåt. Däremot när vägarna är olika långa, då så kan man ibland hitta en genväg. Om vi tittar på relaxfunktionen som jag håller på och skriver där nere i hörnet där. Så vad man skickar med till den, det är alltså en startnod U och en slutnod V, och den bågen emellan dem då har en vikt W, och W kan antingen vara själva vikten eller så kan det vara en viktfunktion som man får anropa med U och V som argument. Men tanken i alla fall, vi kollar om avståndet till startnoden på bågen, alltså U, avståndet från startnoden för hela grafen till den startnoden på bågen vi tittar på just nu. Om det avståndet plus vikten för den här bågen är mindre än det avstånd vi hittills har hittat som minsta avstånd för målnoden V, ja, då är det ju en genväg. Och då ska vi ta den genvägen. Det vill säga till exempel när vi tittade i grafen där, när vi hade hittat avståndet 10 till nod 7 och sen hittade en genväg från 6an till 7an. Ja, då ska vi då ändra avståndet D. Det blev ju 6 istället för 10. Och sen så ska vi också ändra var vi kom ifrån. Ni kommer ihåg det här pi. Och det blir ju då den noden som vi kom ifrån, alltså noden U. Startnoden på den här bågen, den här nya genvägen. Nu vet jag inte riktigt vad det är vi pratar om på
filmen. Men vi kommer snart, eller jag kommer snart att börja prata om den här kön. För att det vi har gjort nu är att vi har ändrat, om vi hittar en genväg så har vi ändrat avståndet D till en nod, den här noden V. Vi har hittat en genväg och alltså är det kortare nu till noden V. Och eftersom kön är en prioritetskö så ska vi ju hela tiden från kön ta den noden med kortaste avståndet. Och det kan ju här ha inneburit nu att det är en annan nod eller att de kommer i en annan ordning i kön. Så att om det var så att vår relaxoperation hittade en genväg och vi då har ändrat på avståndet D till en nod, ja, då kan vi behöva organisera om i kön. Kanske är kön bara en osorterad lista eller array där man varje gång man ska göra DQ minimum måste leta igenom hela listan efter den minsta noden, alltså den med det kortaste avståndet. Och i så fall behöver vi inte göra någonting. Men då är det å andra sidan mer jobb varje gång man gör DQ. Men om den är kanske en sorterad lista eller någon form av träd eller något sånt. Ja, i så fall kan vi behöva flytta om ganska mycket till och med inne i den. Så om vår relaxoperation hittade en genväg och minskade noden Vs avstånd D, ja, då kan vi behöva göra omorganisation av kön här, flytta runt saker i den. Och här kommer mera förklaringar om vad relax innebär. Vi har ju sagt att det innebär att hitta en genväg. Vi ska se hur jag förklarade det den här gången. Ja, här har vi uppenbarligen två sätt att ta sig från nod 1 till nod 3. Och om man nu i första steget från nod 1 kan gå till både nod 2 och 3, så hittar vi ju att avståndet till nod 2 via den där bågen från 1 till 2 är 10, men avståndet till nod 3 är 30. Och som vi såg, man kan då hitta genvägen, den från 2 till 3. Ja, då blir ju avståndet D till nod 3 blir plötsligt 20 istället. Och så har vi ett annat exempel på relax.
Vi kommer då, eftersom Dijkstras algoritm hela tiden tar den mest lovande noden och jobbar vidare från den, så kommer ju noden där uppe med avståndet 10 från starten till vänster att vara den mest lovande. Den där nere har ju ett längre avstånd, så vi går vidare från den där uppe, hittar att vi kan komma till noden längst till höger med 10 plus 15, det vill säga 25. Och sen så stannar vi inte där, för 20 vet ju algoritmen att det är mindre än 25, så det kan hända att vi hittar en genväg här, och det gjorde vi också. Dijkstras algoritm gör ju så att när det inte finns några billigare noder längre, då jobbar vi inte vidare. Hade det stått 26 där nere så hade vi aldrig gått vidare. Men nu stod det 20, så då lägger vi, provar vi den och titta, det var närmare. Och sen nu här till höger så ska vi då bara visa att med bredden först sökning så behöver vi aldrig göra relax. För alla bågar har längden 1 och vi rör oss längre och längre ut från startnoden. Och eftersom vi då, så att säga, vågen av vatten som vi har pratat om rör sig framåt, ja, då kan vi aldrig hitta genvägar och den typen som jag ritade dit nu. Alla noder i vågfronten är lika långt från starten, så därför behövdes ingen relax i bredden först, men vi behöver relax i Dijkstras algoritm, och vi kommer att se sen att en del andra algoritmer gör också relax på bågar. Jag vet fortfarande inte vad jag pratar om där på filmen. Antagligen var det just det där med att Dijkstras algoritm, så länge det finns noder kvar som är billigare än det avstånd som vi har hittat till den här slutnoden till höger, så kan det vara så att vi har en genväg, och då måste vi titta på de noderna. Nu ska vi börja prata om tidskomplexiteter här för Dijkstras algoritm. Och vi kommer ihåg bredden först sökning, att vi var tvungna att gå igenom alla noderna och alla bågarna. Via bågarna så kommer vi till andra noder, men de har vi ju, om vi har redan besökt dem så gör vi inte någonting med dem igen, utan antalet noder plus antalet bågar kommer vi att ha som tidskomplexitet. Och ni kommer ihåg att det var stora ostora ordo, inte täta, för att om det är en del noder som inte är nåbara, ja, då kommer vi aldrig göra något med dem, så att det här är en övre gräns, det är inte också en undre gräns som täta ska vara. Det här var alltså tidskomplexiteten för bredden först sökning. Och Dijkstras algoritm är ju ganska lik bredden först sökning. Skillnaden är att vi har den här prioritetskön som vi hela tiden tar den hittills kortaste noden, eller den noden som det är kortast väg till, istället för den som vi bara la på kön först. Här har vi en kö.
Och säg att vi har hittat en genväg med hjälp av relax till den där noden som hade avstånd 19 som nu får avstånd 9. Ja, då måste vi flytta den. Eller logiskt sett så kommer den ju nu plötsligt på andra plats i kön istället för fjärde där den var förut. Och hur går det till då? Ja, som jag sa förut, har vi gjort vår kö som bara en osorterad lista eller array, ja, då måste vi ju leta igenom hela. Och om vi nu har gjort på det viset, då behöver vi inte flytta runt någonting där. Men sen när vi letar igenom kön efter den billigaste, ja, då måste vi ju förstås igen gå igenom hela listan för att hitta den billigaste. Och det där är vad jag kallar en dålig kö. Kön, att göra DQ på den, att ta det billigaste elementet, har ju linjär tidskomplexitet. Vi måste gå igenom alla noderna och i värsta fall så har vi alla noderna i grafen på den där kön. Och för varje sån nod som vi tar bort från kön så måste vi gå igenom hela kön och där får vi den här kvadratiska tidskomplexiteten. Antalet noder i kvadrat plus fortfarande antalet bågar, för antalet bågar, vi måste fortfarande gå igenom alla utgående bågar. Det var alltså med en dålig kö, till exempel en osorterad lista eller array då, så att man måste gå igenom hela för att hitta den billigaste varje gång man ska ta fram den billigaste. Om vi istället har en bra kö, för att ska vi ha en datastruktur som är sorterad i ordning, vi kan ju till exempel ha ett binärt träd. Och det finns andra som är ännu bättre just för det här, den här tillämpningen med en kö. Men om vi har ett binärt träd, ja, i värsta fall så behöver vi ta bort en nod eller i alla fall flytta den och alternativt sätta in den igen. Och det är ju logaritmiska operationer, för att så länge som trädet är balanserat i alla fall och inte har blivit urartat och snett som en länkad lista, så är det ju logaritmisk tidskomplexitet. Och då blir det ju så att för varje nod så ska vi ta bort den ur den här och vi ska sätta in den. Och bägge är logaritmiska operationer, så det blir antalet noder gånger logaritmen för antalet noder i värsta fall. Det här är vår karta över Örebro och en del kringliggande städer. Och det här är ju en viktad graf, som alltså viktad, inte riktad. Så låt oss se då hur vi gör om vi ska hitta kortaste vägen från startnoden Örebro till alla de andra. Det kan ju vara för att vi är på väg till Linköping och vill hitta kortaste vägen dit. Men medan vi letar oss fram till Linköping så kommer vi att gå igenom en massa andra noder. Så att vi kan ju se det som att vi gör den här startnoden till alla de andra. För första steget är ju att se vart kan man komma från Örebro. Ja, det är ju Karlskoga, Lindesberg, Arboga, Vingåker och Kumla. Och i första steget i Dijkstras algoritm, då skulle man ju då göra som så att man går igenom alla de där, alla utgående bågar från noden Örebro, och tittar vilka man kommer till och vad blir kostnaden att komma dit, avståndet till dem. Och det är ju de här avstånden som står i kilometer på kartan där. Till exempel Karlskoga 45 som jag skrev precis nu. Vilken av de här kommer nu att vara mest lovande, det vill säga står först i prioritetskön? Ja, det är ju Kumla. Och inte för att det ligger närmare Linköping eller sånt, utan för att avståndet dit är det minsta, 20 km till Kumla. Och från Kumla då, ja, då går vi igenom utgående noder. Vi kan komma till Motala och vi kan komma till Norrköping. Så kan vi skriva dit avstånden. Från Kumla till Motala är det 82, så den totala längden till Motala från Örebro är ju då 20 plus 82, det vill säga 102. Och till Norrköping blir det 127. Och då är vi klara med Örebro och vi är klara med Kumla. Det finns inga kvar att göra från Örebro och Kumla. Vad är nu den mest lovande noden här då? Och
Vi som människor som tittar på detta säger, ja men det måste ju vara Motala eller möjligen Norrköping som ligger närmast Linköping. Men det är ju fel, för att det är Lindesberg som är den mest lovande. Det är den som står först i kön, för den har kortast avstånd från Örebro av de som är kvar i prioritetskön. Och sen, eftersom Lindesberg inte har några utgående, så gör vi inget mer med den, utan vi går till den som nu är den mest lovande, vilket är Arboga. Och från Arboga kan man komma till Katrineholm. Totalt 102 för att komma till Katrineholm. Och vad är mest lovande nu? Jo, det är ju Karlskoga, avstånd 45. Och från Karlskoga kan man komma till Kristinehamn och man kan komma till Jönköping. Med avstånd jättelångt, 249. Ja, vad är nu den mest lovande? Ja, det kommer ju vara Vingåker. Och så kan vi från Vingåker komma till Katrineholm. Och det där är ju förstås lite frustrerande för en människa som tittar på kartan. För vi ser ju att Lindesberg, Arboga, är ju uppenbart helt fel väg. Det är ju Motala vi ska till om det är Linköping vi vill till. Om det bara hittar kortaste vägen till alla, ja då gör det inte så mycket att vilken ordning vi tar det. Vi ska ändå till alla. Men om det är Linköping vi vill till, ja då vill vi ju inte ens titta på Lindesberg. För vi ser ju på kartan att Linköping ligger söderut. Och då finns det en annan algoritm som man kan använda. Om det är ett visst mål man vill till. I det här fallet tänker vi oss Linköping. Och den heter A-stjärna. Det är inte något som egentligen ingår i den här kursen. Men vi ska ändå titta lite på den. För att den är intressant att förstå. Och ni kommer, om ni läser en AI-kurs eller något sånt här, så kommer ni att få titta på A-stjärna. Tanken med A-stjärna nu är att man inte använder det här riktiga avståndet D. Till exempel 40 till Lindesberg enbart, utan man lägger på någonting som vi kallar för H, som är en heuristisk funktion, en gissning om hur långt det egentligen är kvar. Vi vet inte riktigt hur lång vägen är från, i det här fallet, Motala till Linköping, men vi mäter på en karta fågelvägen bara och gissar hur långt det är. Och den där funktionen H lägger vi till avståndet D, så att vi får en sorts sammanvägning här av det riktiga avståndet som vi har räknat ut och hur långt vi gissar att det faktiskt är kvar till Linköping. Så att A-stjärna är då till för när man ska till ett visst mål, inte för att hitta alla här. Och D-prim blir då mitt nya mått på hur lovande den här noden är. Så D-prim är lika med riktiga avståndet som vi har kommit fram till D. Kortaste vägen hittills alltså. Plus heuristik. Och det jag håller på att rita här nu är att om det finns en konstig sjö här som vi inte kommer över, ja, då stämmer ju inte den där heuristiska funktionen att Motala, som vi kanske vill då, ska vara närmast Linköping, närmare än Vingåker och Arboga. För i själva verket då så kanske det är så att vi måste åka via Arboga. Vi kan inte köra från Motala till Linköping för den där sjön är i vägen. Men det är ju för att den heuristiska funktionen H här, den är just en heuristisk funktion. Det är en gissning av hur långt det är kvar. Och vi kan inte veta att det är ett riktigt mått, utan en gissning. Och det är det som är A-stjärna. Gissa hur långt det är kvar och använd det i algoritmen. Men A-stjärna kommer ni få lära er mer om senare. Slut för idag med och utan mikrofon.